Hej på er alla bloggvänner. Jag vill bara berätta att vi håller på att packa nu för Brasilien. Och vi har tagit ner allting i, vad heter det, sovrummet. Så att det ser, nu måste jag se här, så det ser lite galet ut. Spegeln sålde vi. Gardinerna ska ner. Alla tavlorna, buddhan ska bort. Sänggaven ska bort. Alla tavlorna är borta. Så det är ganska ingenting här. En fin fåtölj. Och vad gjorde du, Gustav? Och sen så, du är så knäpp. Sen så ser det ut som upp och ner här i vardagsrummet. Jag vill bara visa lite för och efter, för det kommer bli så himla fint här när vi kommer tillbaka. Så nu ser det inte klokt ut här hemma. Det här är för att de ska sänka taket. Och då måste vi ställa undan så mycket som möjligt. Stapla upp stolarna och allting. Eller sänka taket. De ska göra spottar i hela taket. Det kommer bli jättefint. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag vill bara säga att jag åker till Brasilien imorgon med Gustav. Och nu är det semester. Det ska bli så himla himla kul. Jag har packat. Jag ska skriva 2 böcker när jag är borta. Eller inte ska. Jag ska skriva om... Snacka snyggt lite tills den kommer på pocket. Och sen så ska jag skriva en skolbok för gymnasieelever när jag är borta. Så jag kommer att behöva använda mig jättemycket böcker. Så böcker, träningskläder. Och det är ungefär det. Kommer jobba lite grann. Men så ska jag sola. Fast jag hörde att man ska akta sig för solen när man är gravid. Eller hur, Gustav? Ja. Gustav fick en bloggvän som hälsade på honom och hälsade till mig. Jättekul på stan. Jag hälsar tillbaka. Tack. På tunnelbanan, yes. Till och med. Så pass. Och knodden mår bra. Man ser inte att jag måste sätta min profil. Alltså seriöst. Man ser inte att det är en gravid mage. Någonstans. Det syns mer på morgonen. Nu är det där hemska, ni vet, som jag berättade. Som hände på kvällarna. Så. Men jag hoppas verkligen att ni hakar på till Brasilien. Det vore jättekul. Jag kommer självklart att blogga därifrån. Och sprida lite solljus i det här mörkret. Via dataskärmen. Men ändå. Ja, ha det så bra. Hejdå.